vad kan du med på YouTube? Det här kommer vara lite nyheter-video. Ni kanske hör att min röst låter lite annorlunda. Jag har gjort om några hörlurar så att de blir som en mikrofon så jag får äntligen bättre ljud. Jag vet inte om det låter annorlunda, jag tror det gör det, men min röst förut på vanliga mikrofonerna i plattan låter jättekonstigt för min riktiga röst. Och nu kanske jag får bättre ljud när jag testar högtalare. Och den här ska jag fortfarande fixa, men om ni tycker att det här är bra ljud för mina videos, då så kan jag faktiskt ha kvar det. Det är bara om ni tycker att det är bra ljud, och sen kan jag koppla ut ifall jag behöver lyssna på någonting. Like den här videon om ni vill att jag ska ha den här mikrofonen istället för vanliga crap-mikrofonen. Det är allt för den här videon också. Vänta, det är inte allt för videon. Anna ska flytta härifrån för fredag. Så sista veckan innan hon flyttar. Det är därför vi har en ny soffa. För att vara en brun. Och sen har jag möblerat om lite och mesta grejerna är borta, men då vet ni, på fredag så kommer hon flytta och då kommer början av olika sorts veckor komma på min kanal. Som en vecka ska jag göra kattvideos och den andra veckan ska jag göra högtalarevideos. Så annars kan jag ha det andra rummet som ett annat rum med högtalare i, men det är allt för den här videon. Hej då!